is awkward. You got a gun I can borrow? No. But I do have a bullet with your name on it. Any second now, my partner is gonna roll in here and kill every last one of you. And you, my man. This is going to hurt. A lot. Any last words? How's your sister? Destiny 2 Forsaken. Ja, Destiny 2 har fått sin efterlängtade DLC Forsaken, och med den så mycket mer än bara en DLC. Destiny 2 som nu är ett år gammalt har åldrats med värdighet. Vi har fått fler powers och mer story och mer av allt. Den väg som Bungie stakade ut för inför släppet av Destiny 1 var tydligt. Destiny ska bli ett IP som ska finnas länge. Ja, här tänkte nog många på kopplingen till Halo och att det är ett spel som blivit en symbol för Bungie och även Xbox. Men ja, Destiny. Nu vet vi att vägen blev en aning krokig där Bungie har brottats med många svåra val och problem. Men Bungie har lyssnat, de har justerat och de har jobbat. Och med Forsaken är en större och episkare saga än vad vi kunnat tro. Petra Venge, thanks for the invite. What you packing for this party? The usual. Oh, do the thing! Seriously, watch this. That'll never not freak me out. Jag ska försöka att inte spoila för mycket, men vissa saker är jag redan ute. Ja, story. Här känns det som att man har jobbat riktigt hårt med karaktärerna och miljöerna. Miljön har ju varit helt fantastiska redan sedan start, men deras karaktärer har varit lite blekare och svåra att ta till sig, trots att röstskådespelare stallet har enormt med potential. Med Forsaken känns det som att de har lagt mycket vikt vid detta, och det är enklare att knyta band till flera av karaktärerna. Två saker här som sticker ut är ju att din karaktär pratar för första gången, och att man har vågat ta steget att faktiskt låta en av karaktärerna dö. Det här skapar ju en otroligt mycket mer känsla för att det finns en historia och att det finns en grund i spelet. Storyn spelar man igenom ganska snabbt, cirka 4-6 timmar. Men det känns ändå som att den är betydligt mer djupare och mer intressant än någonsin. Jag måste ju här lämna storyn för att inte spoila något, utan låta er uppleva berättelsen. All right, Mavericks. Ready to see what you're fighting today? Vex on the field. Ja, multiplayer. Bungie har haft problem med att det har blivit två läger. Ett Crucible som är PvP och ett Vanguard som är storyspelare. Men med Gambit så vill Bungie försöka skapa en brygga mellan de här två lägren. Och Gambit är precis det, ett spelläge där fyra spelare möter fyra spelare. Men de är på två olika delar av kartan och möts inte förrän senare. Ja, när du startar Gambit väljs en karta slumpvis. En karta symboliseras av de olika raserna som Vex eller till exempel Fålen. Kartan är uppdelad i fyra områden. Tre områden där fienden spånar och ett område där man lämnar in sina modes. Modes som skapas när du dödar fienden. Olika antal modes spånar olika blockers, taken fiender, på motståndarens sida. Och under hela matchen spelar man på sin egen kartsida och ser egentligen aldrig de andra spelarna. Utan bara ibland då de kan teleportera in sig till er mapp eller ni in till dem. Endast en spelare kan vara på motståndarens karta samtidigt. Jag ska inte gå in mer i detalj kring detta, men jag gillar det och det är ett bra komplement till Crucible och Vanguard som finns sedan innan. Mycket bra tänkt här, Bungie.
Ja, mer av allt. Bungie har ju inte sparat på krutet här utan har ju verkligen tänkt mer av allt. Så tillbaka är ju Grimoire-karden fast i en annan tappning och heter nu mer Triumphs, där du ser mer hur din utveckling är. Till exempel vilka områden du har utforskat och vilka vapen du har och ja, en lite mer checkpoint på var någonstans du befinner dig i spelet. Här finns också collections där alla vapen och rustningar finns tillsammans med flyg och sparrows. Och det här är något av de nya inslagen som jag verkligen gillar. Inte nog med att du kan kolla in vilka vapen du har, utan du kan även köpa tillbaka dem ifall du slängt dem eller inte har plats för dem i banken. Destiny 2 Forsaken är mycket mer av allt. Bungie har verkligen öst in content och jag har inte mycket att klaga på även om det finns en del buggar. Och ja, alla laddtider verkar ha blivit betydligt längre. Det har blivit svårare att få exotics och ja, istället så får vi en hög av legendaries. Ja, Forsaken är ett bra tillägg och det är ett bra tillfälle för alla gamla som nya Guardians att ta del av Destiny.